vraiment mindig en kar. Pushar han eller? Ja, jag tror han går sakta mot dig. Ja, det gör han. Vad sa du? Jag tror inte jag kommer fram. Fan, vi tar, kan vi ta retail istället? Eller? Ja. Så låter vi kvickt och drar dit så. Det är några där i alla fall. Det är ju självfallet. Du ser ingen, du längst bara hör bort, eller? Nej, jag ser dem. Ja, okej. Okay. Långt borta. Andra sidan kratan. Och där laddar du upp dig. Yeah, boy. Nice, Emily. Lycka till. Lil Pump, jag är 30. De springer höger. Ser du dem, eller? Nej. Jo. Fast jag vet inte var han tog vägen. Ja, där. En är klonkad deluxe. Nej, jag har inget hopp kvar. Han är klonkad också. Inte det. Fint. Bra där, bra där. Guldig skar. Ja, det är fint. Det är en helikopter i tilten. Ser eller hör. Oh, den här får hoppa ut den. Nej, de var inte ens uppe på Trump. Vart är de? Är de? Sorry. Skada 90 sen 50 på honom. Jag gjorde rätt mycket skada på honom, men jag förtjänar kanske inte att sno. Vad är en hund? Vad är en hund och två katter? Inga problem, Ghost. Tjena, Vincent. Han var, det var snuskigt nära att jag satte ett skott i han kanske. Men va? Bra gjort! All clear näsa. Det är folk högst uppe på högsta berget. Vart är det? South. Okej. Fortnite-berget. Precis. Fortnite. Fatal-berget. Vad fan, finns det bara ett Fortnite-berg? Det är fight där uppe med. Jag är lite efter dem. Ja, yeah, bra. Jag springer på. Blir jag downad så blir jag. Oh, knocked by a fall. Men Gustav, vi håller på med YouTube sedan januari. Vad skjuter mot mig? Det här var det dummaste jag gjort! Vad är du? Tog du launchpad? Ja. Fuck, jag failar. Jag fick mycket DM på dig. De är taggade båda två alltså. Jag taggar honom som är klart. Och igen när han taggar. Och igen när han taggar. Och igen när han taggar. Det kommer en från Salty då. Där ja. What the fuck, de har power. Ah, varför blir skjuten ifrån?
En HS där under dig. En är på väg upp till dig också. Så han är uppe på berget möjligtvis. Jag ser inte han. Jo, jag ser han. Han finns inte längre. Spring! Sista uppe på berget. Jag har en launch på. Nice. Jag kanske blir snipad nu. Ja, oh, fan, jag måste flytta. Tyvärr, Alan. Jag måste sluta efter den, alltså. Vad tar du vägen? Ja, big. Ja, vem har minigun kvar? Pushar han, eller? Ja, jag tror han går sakta mot dig. Ja, det gör han. Hejdå. Andra får få upp. Han pushar ner nu. Och jag är nära på att ta hans polar. Jag tror han ser mig. Ja. Varningsskott bara. kör du subgames? Nej, jag kör med min vän Subben, höll jag på att säga. Bullen menar jag. Subben. Ja, medkit och minis. Jag lägger bara fire här snabbt så du också healar. Ja. Åh, vad nära det var att ta han i fötterna. Ligger medkit under hela skiten. Mm. Känner mig säker här, jag måste pusha. En pusha. Ja. Han är uppe vid träd. Nej, han sitter på taket, ja. En är på mig, typ. Nej, ser han. Oh, jävlar vad jag tog skada. Nej, men vad som missar. Nej. Han är precis under dig. Längst ner under dig. Stormen är på väg. Och... nice! Bullen! Jag hade från mig bygget där, jag tror jag skulle dö 100%. Så fick jag en lucky headshot på mig. Jävligt nice. 11 kills, det var inga 28 kills den gången.